Matte 2, uppgift 1323. Och då ska vi bestämma ekvationen för en linje genom origo och punkten. Så får vi olika punkter här. Och då måste vi först skriva ner lite. Origo, vad är det? Jo, det är ju 0,0. Och sen så får vi en punkt. Nu behöver du utgå ifrån det här för du ska skriva linjens ekvation. Utgå ifrån denna, den måste du ha koll på i detta kapitlet. Det hela kapitlet bygger på den. Y är lika med kx plus m. M är vart den skär y-axeln, alltså startvärde. Och k är lutning. Nu får vi en punkt här, 1, 3. M-värdet vet vi ju egentligen, för den 0, 0 går den ju genom, alltså den skär y-axeln på 0. Så m är 0. Men k-värdet måste vi kunna räkna ut med då. Och nu fick vi punkten 1, 3. X-värdet kommer alltid först, y efter. Tänk minnesregel alfabetet, x kommer före y alfabetet. Så x är samma sak som en etta och y är samma sak som en trea. M-värdet är ju 0 eftersom den gick genom origo. Nu sätter vi in siffror på de här och räknar fram k. Det vill säga 3y är lika med en trea ju. Så 3 är lika med k, det vet vi inte. K skriver vi då bara dit, gånger 1. För x:et här är ju en etta. Så k, det blir ju k gånger 1 blir k. Så k är en trea. Så linjens ekvation heter y är lika med 3x. Nästa, x är en tvåa, y är en tia. Byt ut, 10 är lika med k gånger 2, alltså 2k här. Vi vill bara veta k, det vill säga då måste vi få bort tvåan. Då dividerar vi med 2 och då måste vi ha likadant på vänster sida om vi gör något på höger sida. Så k är 5 och sen byter vi, så får vi den här linjens ekvation här till 5x. 3 minus 12, ja, x är en 3, y är minus 12. Byt ut, gör på samma sätt. Då har vi 3k och hur får vi bort en 3? Jo, dividera med 3 på både vänster sida och höger sida om likhetstecknet. Så då får vi y lika med minus 4x. Och slutligen minus 1 minus 2. Då byter vi ut y till minus 2. Är lika med minus 1 gånger k. Alltså det är minus k. Och då dividerar vi med minus 1 för att få k ett positivt här nu. Och då får vi minus 2 delat på minus 1. Och minus minus blir plus. Det vill säga k är en 2. Så y lika med 2x. Skriv nu av den här i ditt kollegieblock och sen gör du om den om en liten stund.